Något som jag skulle vilja lyfta och som jag fortfarande inte förstår är, hur kan det komma sig att vi i Sverige idag inte utvisar utländska medborgare som begår grova brott? Varför är det bara en av fem utländska medborgare som är folkbokförda i Sverige som döms för våldtäkt som utvisas? Varför vill du och regeringen behålla våldtäktsmän och mördare och pedofiler i Sverige när de egentligen är andra länders ansvar? Det är en fråga inom kriminalpolitiken som jag bara... Vi tar den. Vad säger du? Ja, nej, det vill vi inte. Det finns en huvudregel som säger att är du inte svensk medborgare, ja, då utvisas du också för brott. Och särskilt de grova brotten. Sen finns det möjlighet att om du har någon anknytning till Sverige, om du till exempel har barn och familj här, då finns det möjlighet att göra undantag i de delarna. Men huvudregeln är ändå den, är du inte medborgare i Sverige, ja, då utvisas du för de här grova brotten. Men kom inte upp, jag har inte pratat om några skatter. Vänta, vi har gått in på skatterna igen, Morgan Johansson. Mattias Karlsson, får jag fråga, vad säger du om det? I de fall då, säger Morgan Johansson, då det inte sker utvisning, då handlar det om att man har en stark anknytning till Sverige, kanske har barn här och så vidare. Ska det inte... Jag tycker att det är rimligt att en gruppvåldtäktsman ska få stanna i Sverige för att han har skaffat sig en flickvän här. Det är kanske många år som tycker. Jag tycker inte det. Anknytning. Jag tycker inte heller att de här skälen, att man säger att man är orolig för en mördare eller pedofils säkerhet i hemlandet. Jag tycker inte att det är vårt problem. Alltså det spelar ingen roll vad de kan råka ut för. Det är väldigt lätt att slippa bli utvisad. Bara våldta inte våra barn. Mörda inte människor här, så slipper du det. Men om du inte kan följa den väldigt enkla regeln, då tycker jag inte att man har i Sverige att göra.